Välkomna till den här föreläsningen i företagsekonomi 1, där vi i kapitel 11 kommer titta på kalkylering. Och den här videon kommer att spelas in separat för just kalkyleringsdelen, och sen kommer en till video komma i kapitel 11 om hur man beräknar moms och egentligen vad mervärdesskatt är för någonting. Så vi börjar med just begreppet kalkylering. Kalkylering och kalkyl betyder beräkning. Medan kalkylera betyder att man beräknar något. Och det kommer från ordet calculo. Så en kalkyl är alltså en beräkning. Men varför beräknar vi någonting för överhuvudtaget? I det här kapitlet ska vi titta på när man ska beräkna olika typer av priser. Och då är det priset till kund som vi är intresserade av, det vill säga vårt försäljningspris. Och ett pris kan påverkas utav inre faktorer och utav yttre faktorer. De inre faktorerna som priset påverkar blir såklart företagets intäkter, företagets kostnader och det eventuella resultatet som gärna får vara plus om man går med vinst. Så beroende på vad vi sätter för pris så kommer vi få olika typer av intäkter och med hjälp av att vi vet om kanske och kan räkna på våra kostnader så kan företagets kostnader påverka vilket pris vi måste sätta för att intäkterna så att säga ska matcha minst i alla fall kostnaderna. Det vill säga kostnaderna ska täckas utav företagets intäkter. Och vad som kan vara värt att repetera är ju att ett resultat räknas ut genom att ta just intäkter minus kostnader. Då får vi fram ett resultat. Och om intäkterna är större än kostnaderna så får vi en vinst. Men däremot om kostnaderna är större än intäkterna, då kommer vi inte längre göra en vinst, utan då kommer vi göra en förlust. Och slutligen då, om intäkterna och kostnaderna är lika stora, då kommer vi ha ett nollresultat. Så du kan skriva noll här. Nollresultat kallas det. Då går man så att säga varken med vinst eller med förlust. Så det här påverkar vilket pris vi sätter, det vill säga vi påverkar vårt resultat i företaget genom att sätta olika typer av priser på våra produkter. Men det är de inre faktorerna som vi kan påverka. Men det finns också yttre faktorer. Och de yttre faktorerna kan vi inte påverka. Exempelvis på det är då konkurrenter. Det betyder att om vi säljer någonting så finns det ingenting som säger att något annat företag kan komma in på marknaden och sälja samma sak. Och då blir de då våra konkurrenter. En annan yttre faktor som vi inte heller kan påverka är ju den moms som vi ska komma in på i nästa video. Det vill säga i mervärdeskattelagen så krävs det att företag lägger på en moms på sin försäljning. Och då kallas det för en momspliktig försäljning. Och det är någonting som företaget inte heller kan påverka, utan den ska läggas på priset som sen ska betalas av kunden. Slutligen då så har vi också konsumenter. Och konsumenterna påverkar såklart också vilket pris som vi kan sätta i vårt företag. Om vi som konsument inte är villiga att betala ett för högt pris så kommer vi troligtvis behöva sänka priset. Och det är också en yttre faktor som inte vi kan påverka, hur kunderna väljer att handla eller inte. Så det är yttre faktorer som påverkar ett pris. Så i det här kapitlet ska vi titta på hur man kan räkna fram ett pris genom någonting som kallas för divisionskalkylen. Och en divisionskalkyl är som det låter på namnet. Det är alltså att vi ska dividera någonting med något annat. Och i det här fallet så är i divisionskalkylen är formen att man tar alla kostnader företaget har, så kostnader dividerat på
antal, säger vi antal produkter. Antal produkter. Och genom att ta kostnaderna för företaget genom antalet produkter som det handlar om, så kommer vi ta fram ett lägsta pris per styck som vi kan ta och som betalt till vår kund. Och vi kommer titta på de här divisionskalkylerna i två olika delar. Dels beroende på vilket företag som vi har. Och då brukar man dela upp företagen genom att det antingen är ett handelsföretag eller ett tjänsteföretag. Vi börjar med handelsföretaget. Och handelsföretaget är när ett företag säljer varor, det vill säga en produkt. Men vad som är viktigt att komma ihåg här när det gäller just divisionskalkylen är att det måste vara en typ av vara som man säljer. Så i handelsföretag som säljer olika typer av produkter, då kan vi inte använda divisionskalkylen. Utan då måste vi titta på en annan kalkyl som heter påläggskalkylen. Och den ska vi titta på senare i kapitel 11, det sista kapitlet i det här blocket. Men ett handelsföretag är helt enkelt ett företag som säljer produkter och sen säljer de vidare. Man köper in dem och sen säljer man dem vidare. Tänk som en mobiltelefon som ett kanske Elgiganten köper in och sen så säljer Elgiganten den vidare till en kund. Det är ett handelsföretag. Men vad är då ett tjänsteföretag då? Ja, ett tjänsteföretag är, som det låter på namnet, ett företag som säljer tjänster. Och en tjänst kan ju exempelvis vara att man utför en städning eller att man utför en rådgivning för advokattjänster eller en rådgivning för exempelvis ekonomi. En ekonomitjänst såsom kanske bokföring eller exempelvis någon form av kalkylering som i det här fallet. Och då pratar man om att tjänsteföretag debiterar per timme. Och det betyder egentligen att man tar betalt per timme. Så här räknar man alltså fram ett timpris. Så exempelvis om jag säger att mitt tjänsteföretag har ett timpris på 1000 kronor per timme, så kan det omvändas med att säga att mitt tjänsteföretag debiterar 1000 kronor per timme. Det är att säga samma sak. Vi ska börja med att titta på divisionskalkylen för just ett handelsföretag som säljer en typ av produkt. Och i det här fallet så har vi ett exempel på ett tennisracketföretag som säljer tennisracketar. Och man har köpt in 500 stycken tennisracketar för 500 kronor styck. Om vi då tar 500 stycken gånger 500 kronor styck, så kommer vi fram till i att det blir ett belopp på 250 000 kronor. Och det är det beloppet som vi ser här under tennisracketar. Så 250 000 kronor har vi i varukostnad för att köpa in de här tennisracketarna. Men sen har företaget även en lokalhyra på 24 000, diverse kostnader på 21 000, ränta på lån på 1000 kronor. Så totalt sett så har man en summa kostnader på 296 000. Vad ska vi då ta för pris i det här tennisföretaget? För att nå, i det första läget vi pratar om, är ett nollresultat. Det vill säga där intäkten och kostnaderna blir lika stora. Så om vi kommer ihåg vad jag redogjorde för tidigare, så är ju formen den att man tar kostnader genom antalet produkter för att ta fram vad vi har för kostnad per styck och därmed vad vi kan ha för pris per styck för att nå ett nollresultat. Kostnaderna är ju 296 000 kronor. Och hur många produkter var det här då? Jo, vi köpte ju faktiskt in 500 stycken tennisracketar. Så då kan vi ta de 500 stycken och sätta under antal produkter. Och då får vi ju 296 000
genom 500 stycken så har vi ett pris per styck på 592 kronor per styck. Så vi måste sälja ett tennisracket för 592 kronor per styck för att komma upp i en försäljning på 296 000 kronor. Så om vi tar 592 kronor gånger 500, ja då skulle vi få en försäljning på 296 000 kronor. Men det är ju så i företag som är vinstdrivande att man inte nöjer sig med ett nollresultat. Man vill göra vinster i ett vinstdrivande företag. Och då finns det en formel som tar hänsyn till en önskad vinst. Och formeln ser ut på samma sätt att man tar kostnader genom antalet produkter. Men man lägger till i formen önskad vinst här. Och i det här fallet så har man en önskad vinst på 200 000 kronor. Så formeln ser ut likadant genom att säga kostnader genom antalet produkter. Det vill säga 296 000 genom 500 som vi kunde se ovanför. Men vi lägger till en önskad vinst också till våra kostnader. Som då blir 296 000 plus 200 000. Vilket blir då 496 000 genom 500 stycken. Och då får vi ett pris på 992 kronor per styck istället. Och som vi kan se här så kommer vi behöva höja priset från 592 kronor till 992 kronor om vi ska göra en vinst på 200 000 kronor. Så här ser det ut i ett tennisracketföretag när de arbetar med någonting som kallas för då en divisionskalkyl i ett handelsföretag. De säljer racketar. Vi går vidare och tittar på hur det kan se ut med en divisionskalkyl för ett tjänsteföretag. Och i ett tjänsteföretag då så har vi här ett exempel på en advokatbyrå som har listat upp sina totala kostnader för ett år. Dels så har man lönekostnader på 4,6 miljoner för advokaterna. Sen så har vi lönekostnader för 540 000 för administratören som sitter och jobbar kanske med ekonomi. Sen så har vi hyra på 240 000 kronor. Vi har kontorsmaterial på 40 000, diverse kostnader på 50 000, avskrivningar på 40 000 och ränta på 10 000. Så totalt sett så har vi totala kostnader på 5 520 000 kronor i det här, den här advokatbyrån. Formen som vi ska använda för att räkna ut vad vi ska debitera per timme, det vill säga ta betalt per timme. Så tar vi kostnader genom antalet timmar. Men hur många timmar finns då i den här advokatbyrån till förfogande under ett års tid? Och då har man räknat fram att vi har 4800 timmar totalt sett för alla anställda under ett års tid. Som vi kan ta betalt för och debitera. Så om vi då tar de totala kostnaderna på 5 520 000 dividerat med antalet timmar på 4800 timmar så får vi fram att vi ska ha ett timpris på 1150 kronor per timme för att nå ett nollresultat. Det vill säga våra intäkter kommer då vara lika stora som kostnaderna om vi har ett timpris på 1150 kronor per timme. Men som jag nämnde tidigare så vill vi ju gärna göra en vinst i vinstdrivande företag. Och i det här exemplet så lägger vi till vinsten på 480 000 på samma sätt som vi gjorde för ett handelsföretag. Så vi lägger till vinsten till våra kostnader och dividerar det på antalet timmar totalt. Så 5 520 000 plus 480 000. Blir ju 6 miljoner kronor. Dividerat på 4800 timmar. Och då får vi istället ett timpris på 1250 kronor per timme. Och som vi kan se då så kommer ju då vårt timpris öka. Från 1150 kronor till 1250 kronor. Om vi vill göra en vinst på
på 480 000 kronor. Detta var divisionskalkylen. Och då är det klart att utöver våra kostnader när vi sätter ett pris så måste vi även titta på hur konkurrensen på vår marknad ser ut. Finns det konkurrenter för exempelvis advokater eller tennisracketföretag? Troligtvis ja, det finns en hård konkurrens. Men då kan man fråga sig, säljer de exakt samma tennisrack som vi gör? Eller är det exakt samma typ av advokattjänst som de genomför? Eller är det snarare en snarlik produkt som de säljer? Ja, lite beroende på svaren här så kommer det att påverka vilket pris vi kan sätta i vårt företag genom att göra en marknadsanalys. Det var allt för denna del av kapitel 11. I nästa video ska vi titta på hur man beräknar moms. Tack så länge.